Idag så är det internationella kvinnodagen och att det 2014 fortfarande ska handla om självklarheter som lika lön för lika arbete eller att fler kvinnor ska komma in i näringslivets toppskikt tycker jag är pinsamt. För att jämställdhetsministern Nyamko Sabuni har lämnat politiken för näringslivet och frågan är om det är lättare eller svårare att driva jämställdhetsfrågor där än som minister. Välkommen Nyamko. Tack. Allt väl? Mycket bra. Ja. Mm. Ja, solen skiner ute. Ja, det kan inte bli bättre. Men du, jag tänkte vi går rakt på helt enkelt. Hur upplever du skillnaden att jobba med de här frågorna i näringslivet jämfört med politiken? Ja, delvis har vi ju lite olika ansvar, eller politiken och näringslivet. Mm. Och i näringslivet kan det gå ganska snabbt om man bara vill. I politiken så är det längre ledtider, framförallt så blir inte alltid sakfrågorna genomförda på det sätt som man själv har visionerat dem. Nej. När man sitter och skriver lagstiftningen. Så att det går fortare i näringslivet. Mm. Och det är mindre sak att göra inom sitt eget företag. Till exempel för mig att jobba med OF så är det mycket lättare än att jobba med hela Sverige. Mm. Du är ju då HR-chef, säger man, eller hållbarhetschef, förlåt mig, då, i ett teknikkonsultföretag. Det är ganska mansdominerat yrke där med ingenjörer och så vidare. Hur har du upplevt dina första månader där? Ja, det är ett fantastiskt företag. Ja. Jag tror att det vår vd Jonas Wiström och informationsdirektören Viktor Svensson har varit väldigt bra för företaget. De senaste 10 åren har kulturen, tror jag, förändrats radikalt. Man har vuxit rejält. Det händer saker, det finns positiv energi, det är bra stora kunder. Våra konsulter är verkligen uppskattade på sina jobb och framför allt vi är ganska populära på ranking bland nyexaminerade ingenjörer. Efter Låter det Google, som en jobbannons här nästan. Efter Google kommer OF. Det som saknas för OF är att vi är mer populära bland killar än bland tjejer. Mm. Och mitt uppdrag nu är att försöka se till att vi blir lika populära bland kvinnor. Mm. Och då kommer vi slå Google också. 20-30% är ditt mål då, fram till 2020 tror jag att det ska bli 30% andelens kvinnor. Då. Mm. Och dessutom så inför ni någonting som ni kallar för Ladies Month. Ja. Det vill säga att man bara då, förstår jag, under en viss månad ska anställa kvinnor. Ja. Det handlar ju mycket om att många företag jobbar med jämställdhetsfrågor och då brukar det ofta landa i att man har ett managementprogram. Det vill säga man väljer ut ett antal kvinnor som ska utbilda sig att bli bättre ledare. Jag tror att kvinnor redan har den typ av kompetens, men det kan också vara bra att ha det. Vad jag vill göra är att vi har processer som ska understödjas av ett antal kampanjer och initiativ. Och första året här så har vi sagt det att i september så försöker vi se till att gå ut aktivt och säga vi ser gärna kvinnliga sökande och vi kommer att prioritera och handlägga ansökningar från dessa kvinnor och i september så vill vi bara signa kvinnor. Vi vill ha fler kvinnliga ingenjörer till OF och enda sättet att få det är det inte att vänta på de som går på våra högskolor och universitet utan det är att se till att vinna marknadsandelar i branschen. Mm. Jo det förstår jag. Men om vi säger då att man det kan ju också vara så kan man inte bara vänta då en månad och så anställer man den där mannen som man kanske vill ha istället då. Det är ganska lätt att kringgå det där. Ja, ja. Nej, men det är inte frågan om att männen inte ska söka. Männen Nej jag förstår men om man nu vill anställa någon så. Ja, ja. Männen söker redan och vi ska fortsätta anställa både män och kvinnor som vi alltid gör. Men jag tror att det är viktigt att göra den här typen av radikala saker, kampanjer, för att få företaget att bli uppmärksammat och också för att kvinnor där ute ska förstå att OF tar de här jämställdhetsfrågorna på allvar. Vi ska bli 30% kvinnliga ingenjörer i år 2020 och 30% kvinnor på ledande positioner. Och till dess har vi förmodligen blivit dubbelt så stort företag. Från 7000 medarbetare till kanske 14-15. Förstår du hur många människor det handlar om? Men du, om vi, då måste man vara lite radikal. Om vi vidgar det här lite och pratar om resten av näringslivet. Så hörde jag ju Jens Bendrup, ordförande för Svenskt Näringsliv, som sa att det saknas kvinnlig kompetens högst upp för kvinnor. Hur reagerar du när du hörde det där? Ja, men vad som saknas är att det inte är tillräckligt många kvinnor som får avancera till de nivåerna som Jens nu efterfrågar. Och Jens har ju varit duktig på att rekrytera kvinnor till de högsta positionerna så att ingen skugga faller över honom. Men du håller med honom att det saknas kvinnor med kompetens alltså? Det saknas inte kvinnor med kompetens, men vi har inte varit duktiga. Näringslivet har inte varit duktiga på att se till att de kompetenta kvinnor når också de högsta positionerna. Och det är det arbete som pågår inom OF som andra företag förmodligen. Mm. Men sen har du pratat om som politiker om den här bolagskoden. Då. Du är ju mot kvotering och det är ju näringslivet också i stort verkar det som. Men den här bolagskoden det är ju någon slags kvotering light kan man väl säga va? Nej, bolagskoden är ju en överenskommelse mellan
börsnoterade företag. Mm. Och där finns ett antal saker som de tycker är viktiga att följa och arbeta utefter. Och där finns också paragraf som handlar om jämställdhet. Man ska eftersträva jämställdhet, och i den mån man inte lyckas nå jämnare könsfördelning så ska man förklara varför. Men eftersom det är frivilliga överenskommelser så ser jag att företagen inte gör så som de själva kommit överens om. Därför sista artikeln jag skrev som jämställdhetsminister var just det, att tvinga företagen att göra precis det de kommit överens om. Mm. Jag har inte förordat exakta siffror, men jobba aktivt. Och när det misslyckas, förklara varför. Det tycker jag är viktigt, och det gör de inte idag. Jag såg finansminister Anders Borg röt ju till om det här också. Funkar inte det, så då får man ju se på reglering som nästa, det vill säga kvotering. Jag tycker det är jätteroligt att flera nu faktiskt vaknar till och inser att det finns ju en grund för att kunna förbättra näringslivets aktiva åtgärder på det här området, och det är bolagskoden, och nu börjar flera se det. Jag hoppas men varför, att man kan göra någonting. Om vi pratar om varför är du emot kvotering? Alltså, Tysklands regering har jag sett ska införa det här nu, att man ska få upp. Vad är det som är så fel med det? Näringslivet måste ju bygga på kompetens. Oavsett vilket jobb man ska ha, så måste det bygga på att den mest lämpade får det jobbet. Mm. Idag så är det inte så. Nej. Idag handlar det om att vi rekryterar inom snäva grupper, våra egna vänner, folk som påminner om oss själva. Mm. Och att göra sig medveten om detta, bara det faktum att vi har öppna karriärmöjligheter inom ÅF, det vill säga, men det händer ju ingenting. Det står skriftligen vad du ska uppnå. Om du uppnår det och det och det och det, så har du avancerat till nästa nivå. Men jag såg här, det kom siffror från Svenskt Näringsliv. 0,4 procentenheter så mycket ökade andelen kvinnor i bolagsstyrelser förra året. Ja. Det är ju en pinsam siffra. Men det är ändå näringslivets ansvar, inte politikens ansvar. Men om det då inte händer någonting? Politiken har ett stort ansvar i övrigt, men de som satsar sin tid, sina pengar, riskerar allt för att starta sina företag, de ska också ta ansvar för de företagen. Och jag tror att de företag som inte jobbar med jämställdhet, hållbarhet, mångfald, de kommer vara förlorare i framtiden. Vi finns i en bransch där det alltid pratas om bristen på ingenjörer. Vi känner inte av det därför att vi är ett eftertraktat företag. Men för den som inte jobbar med de här värdefrågorna som många nya tycker är viktiga, då kommer man inte kunna vara framgångsrik. Du, jämställdhet, att få in kvinnor är en sak. Det här med att få in folk med utländskt klingande namn, hur viktigt är det? Jag sa i er ledningsgrupp så tror jag det var två med utländskt klingande namn. Du är en av dem då. Ja, just det. Och hur viktigt är det? Ja, det är jättebra. Jag menar, om man bara ska ta andelen invandrare i Sverige, så tycker jag det är bra siffror. Och jag tycker inte om att räkna antal huvuden. ÅF är ett internationellt företag. Vi finns i 20 länder. Vad vi behöver göra, det är att öka mobiliteten mellan våra länder och kontor. Och när vi gör det och får en naturlig inkluderande kultur i företaget, då kommer också många andra säga att i det företag vill jag jobba. Man behöver inte liksom uppfinna hjulet flera gånger eller söka längre bort än inom sin egen krets. Och börja där. Bygg upp en sån kultur, så kommer fler tycka det är spännande att komma till ÅF. Mm. Tack så mycket, Nyamko. Vi får se hur det går då i september i år. Hur många vi lyckas. Ja, precis. Ja, men jag har bra chefer och bra medarbetare. Ja. Det här är spännande. Det kommer att gå jättebra. Ha en fortsatt trevlig helg. Tack.